När Ahas, son till Jotam, Ussias son, var kung i Juda, hände det sig att Resin av Aram och kung Peka av Israel, Remaljas son, drog upp mot Jerusalem för att strida mot det. Men de lyckades inte inta staden. Och när man berättade för Davids hus att arameerna hade slagit läger i Efraim, darrade Ahas och hans folks hjärtan som skogens träd darrar för vinden. Och Herren sa till Jesaja: gå nu med din son Shear-Jashub och möt Ahas vid änden av övre dammens vattenledning på vägen till tvättarfältet och säg till honom: se till att vara lugn. Var inte rädd och tappa inte modet inför dessa två rykande brandstumpar, för Resin med arameerna och för Remaljas son i deras rasande vrede. Aram med Efraim och Remaljas son har gjort upp onda planer mot dig och sagt: vi ska dra upp mot Juda och slå det med skräck och erövra det åt oss och insätta Tabals son till kung där. Men så säger Herren Gud: det kommer inte att hända, det kommer inte att ske. Arams huvud är Damaskus och Damaskus huvud är bara Resin. Inom 65 år ska Efraim vara krossat och inte mer vara ett folk. Och Efraims huvud är Samaria och Samarias huvud är Remaljas son. Står ni inte fasta i tron har ni inget fäste. Herren talade till Ahas igen och sa: be om ett tecken från Herren din Gud. Be om det nedifrån djupet eller uppifrån höjden. Men Ahas svarade: jag vill inte be om något, jag vill inte fresta Herren. Då sa Jesaja: lyssna nu, ni av Davids hus. Räcker det inte att ni tröttar ut människor? Ska ni trötta ut min Gud också? Därför ska Herren själv ge er ett tecken. Se, jungfrun ska bli havande och föda en son, och hon ska ge honom namnet Immanuel. Gräddmjölk och honung ska han äta tills dess han förstår att förkasta det onda och välja det goda. För innan pojken förstår att förkasta det onda och välja det goda ska landet, vars båda kungar du fruktar, vara övergivet. Över dig och ditt folk och din fars hus ska Herren sända sådana dagar som inte förekommit sedan tiden då Efraim skilde sig från Juda, Assyriens kung. Herre, jag vill be för predikan, be för Trevor som ska få predika och utlägga den här texten för oss. Jag ber att du genom din heliga ande ska hjälpa oss att förstå den här texten, se dess betydelse för oss idag. Jag ber att du personligen skulle tala till oss för att förvandla oss. I Jesu namn. Amen. Litar du på mig? Victoria Taft och sin dotter Kristina bodde i Paradis, Kalifornien. Åtminstone verkade det som paradis, men inte nu längre. På den 8 november ringde deras telefon. Kristina svarade och berättade sen allt till sin mamma. Det var en varning. Det brinner. Elden kommer snabbt närmare. Kristina bad sin mamma att ta till flykten. Men i sista stunden vägrade Victoria. Hon litade inte på varningen. Trodde inte på den. Istället bestämde hon att lita på sin egen magkänsla. Victoria trodde att hon visste bättre. Kristina följde varningen och räddades. Hennes mamma vägrade. Och när elden kom gick hon förlorad. Varje gång vi står inför en kris, en svårighet, en besvikelse, då är det som om telefonen ringer
Och Gud ställer frågan: litar du på mig? Litar du på mig? Telefonen ringer för Ahas mitt i en kris som vi läst i Jesaja 7. Och då är det Gud som talar genom sin profet Jesaja. Ahas, litar du på mig? Och sen i Matteus 1, som vi har också läst tidigare, ringer telefonen för Josef, också i en kris. Och denna gång talar Gud genom sin ängel. Men det är precis den samma utmaningen till Josef. Josef, litar du på mig? Kanske ringer din telefon också. Som C.S. Lewis sa, Gud viskar till oss i våra nöjen. Han talar till oss i vårt samvete, men ropar i vår smärta, våra svårigheter. Det är hans megafon att väcka en döv värld. Och i varje kris, varje svårighet, varje besvikelse ropar Gud: litar du på mig? Eller tror du att du kan fixa det själv? Jag tror att huvudpunkten i dessa två händelser som vi läst idag är: för dem som litar på Gud och hans ord gäller Immanuel, Gud med oss. För dem som litar på Gud och hans ord gäller Immanuel, Gud med oss. Så här ser situationen i Jesaja kapitel 7 ut. Ahas, en efterkommande till David, är kungen i Juda. Men han har stora problem. En av dem är, kanske vi kan säga, fienden vid porten, the enemy at the gate. Arams kung och Israels kung. De bara väntar på rätt tillfälle att attackera Jerusalem och kasta ut Ahas. Dessutom finns en fiende lite längre bort, Assyrien, och den mäktiga kungen Tiglath-Pileser den tredje. De har redan infört ekonomiska sanktioner som stoppar Judas handelsvägar, och snart kommer militära åtgärder att följa. Så det är inte förvånande att Ahas och sitt folk skakar av rädsla. Vers 2, som skogens träd darrar för vinden. Så vad är lösningen? Ahas räknar med att han kan fixa det. Han kan fixa allt. Angående Israel och Aram så ser vi hur Ahas inspekterar Jerusalems vattenförsörjning. Han gör förberedelser för att klara av en belägring. Han tror att de kan överleva den. Och angående Assyrien, enligt andra kungaboken 16, så tror Ahas att han kan göra en överenskommelse med dem. Och då kommer de att rädda Juda. Men då ringer telefonen. I vers 3, Gud sänder sin profet Jesaja att tala sitt ord till Ahas. Och Gud säger faktiskt i vers 4, var inte rädd. Se till att vara lugn.
Tappa inte modet, utan lita på mig. Vers 7. Det kommer inte att hända. Det kommer inte att ske. Det kommer säkert att bli svårt, ja. Men du kan lita på mig och mitt ord. Men om det är svårt att lita på mig, då kommer jag även att ge dig ett tecken. Vilket som helst du vill ha. Bara lita på mig. Men om ni inte gör det, vers 9, står ni inte fasta i tron. Har ni inget fäste? Med andra ord, om du inte litar på mig och mitt ord, då kommer du att falla omkull. Alltså, mitt i krisen är utmaningen tydlig. Litar du på mig? Nu låt oss hoppa framåt i tiden 700 år till Matteus kapitel 1. Och här finns situationen med Josef, som faktiskt också är en efterkommande till David. Men Josef är inte en kung, utan bara en vanlig snickare. Men han har också ett problem, ett verkligt skamligt problem. Vers 18. Maria, hans trolovade, är med barn. Och vad värre är att det inte var med honom. Egentligen verkar det att det var ingen. Att hon inte var med någon. Men vem kommer att tro på detta? Så vad är lösningen för Josef? I början räknade Josef med att fixa det själv. Vers 19, för att lösa skammen beslöt han att skilja sig från henne i hemlighet. Detta ska fixa det. Då ringer telefonen i vers 20. Sänder Gud sin ängel att tala Guds ord till Josef. Och Gud verkligen säger faktiskt, var inte rädd, utan lita på mig. Lyssna, Josef, Davids son, var inte rädd för att ta till dig Maria som din hustru. För barnet i henne har blivit till genom den heliga ande. Hon ska föda en son, och du ska ge honom namnet Jesus. För han ska frälsa sitt folk från deras synder. En gång, mitt i kris, är utmaningen tydlig. Litar du på mig? Jag skulle ha predikat denna predikan förra söndag. Och i mina anteckningar hade jag skrivit denna fråga. Litar du på mig? Mitt i krisen, i svårigheten, litar du på mig? Men så för en tisdag på kvällen hamnade jag plötsligt på sjukhuset. Nästa dag på avdelningen var jag orolig och nervös. Och då tog jag fram mina anteckningar. Och där stod frågan. Litar du på mig? Precis nu, Trevor. Litar du på mig? Gud viskar till oss i våra nöjen, men ropar i vår smärta. Så vad gjorde Ahas? Hoppa tillbaka till Jesaja kapitel 7. Kom ihåg vad Gud sa. Var inte rädd. Lita på mig. Dessutom kan jag ge dig ett tecken, vad som helst. Bara be om något. Vers 12. Men Ahas svarade,
jag vill inte be om något. Jag vill inte fresta Herren. Tack, men nej tack. Jag kan fixa det själv. Men hur många gånger säger vi samma sak till Gud? Tack, men nej tack. Det här kan jag fixa själv. Och Gud svarar genom Jesaja till Ahas i vers 13. Lyssna nu, ni av Davids hus. Räcker det inte att ni tröttar ut människor? Ska ni trötta ut min Gud också? Lägg märke till, inte din Gud, Ahas, men min Gud. Gud av dem som litar på honom och hans ord. Men Gud kommer att ge ett tecken ändå. Och då är det goda nyheter för dem som litar på Gud och hans ord. För dem är det ett lyftesord. Men för de andra, de som inte litar på Gud och hans ord, är det bara dåliga nyheter, ett domsord. Och så står det i vers 14. Därför ska Herren själv ge er ett tecken. Se, jungfrun ska bli havande och föda en son. Och hon ska ge honom namnet Emanuel. Men Ahas, över dig och ditt folk är din fars hus, och din fars hus ska Herren sända såna dagar som inte förkommit sedan tiden då Efraim skilde sig från Juda. Assyriens kung, han kommer. Så tecknet är ett lyftesord till de få som fortsätter lita på Gud och hans ord. Till dem är lyften av Emanuel, som betyder Gud med oss. De vet varken hur Gud ska fullborda det, eller när Gud ska fullborda sitt löfte. Men endast till dem som litar på Gud och hans ord ska Gud vara trofast. Och han ska vara med dem. Men för dem som inte litar på Gud och hans ord, då är det ett domsord. Gud ska sända en fruktansvärd dom. Allt som de förtjänar på grund av deras otrohet och synd mot honom. De mörka dagarna kommer. De kommer att komma, men för dem som litar på Gud och hans ord gäller Emanuel, Gud med oss. Så vad hände med Josef? Hur gensvarade han till utmaningen att lita på Gud och hans ord? Hoppa framåt igen till Matteus kapitel 1, vers 24. När Josef vaknade upp ur sömnen gjorde han som Herrens ängel hade befallt och tog sin hustru till sig. Men han rörde inte henne förrän hon hade fött en son, och han gav honom namnet Jesus. Josef, som också var en son till David, står i motsats till Ahas. Josef trodde på Gud och hans ord. Och för dem som litar på Gud och hans ord gäller Emanuel. Gud är med oss. Och för Josef handlar det inte bara om löftet, utan nu är det dags för uppfyllelsen. Det finns några som tror att
det fanns en mindre uppfyllelse av det här löftet i Ahas tid. Och det kanske fanns, men jag är inte så säker. Men det vi kan vara absolut säker på är att precis här, i Matteus 1, är det dags för den ultimata uppfyllelsen. Där utan tvekan, vers 22, allt detta hände för att det som Herren hade sagt genom profeten skulle uppfyllas. Se, jungfrun ska bli havande och föda en son. Och man ska ge honom namnet Emanuel. Det betyder Gud med oss. Och allt detta är precis det som hände. Matteus berättar, med Jesu Kristi födelse gick det till så. Hans mor Maria var trolovad med Josef, men innan de hade varit tillsammans visade det sig att hon var havande genom den heliga ande. Och Josef tog sin hustru till sig, men han rörde henne inte förrän hon hade fött en son, och han gav honom namnet Jesus. Han är Jesus, Gud som frälsar. Det är han som är Emanuel, Gud med oss. För dem som Josef, som litar på Gud och hans ord, gäller Emanuel, Gud med oss. Och kanske nu tror ni alla att ni vet hur predikan kommer att avsluta. Ja, som vanligt, jag kommer att prata lite om gåvorna som ni kanske får på julafton. Och sen berättar jag att Jesus är den bästa gåvan du kan någonsin få. Och sen uppmuntrar jag er alla att ta emot honom. Och så självklart att ni i alla era svårigheter ska lita på honom, Emanuel, och veta att han är med er. Eller hur? Men jag kommer inte att avsluta på detta vanliga sätt. Jag tror att vi måste svara på en mycket viktig fråga. Varför behöver vi Emanuel, Gud med oss? Varför behöver vi honom? Vi alla har minnen om olika julklappar som vi har fått, och vi låg och sa vad snäll, tack så mycket. Men faktiskt behövde vi ofta inte dem. Alla dessa önskade strumpor, rakvatten, ljushållare. Och precis nu tänker jag om det finns någon här som har gett mig strumpor eller rakvatten. Men om så, förlåt mig. Men min poäng är Jesus bara en annan och önskade julklapp? Varför behöver vi Emanuel? Därför att vi skapades för Emanuel. Vi skapades för Emanuel i Edens trädgård med Adam och Eva. I början var det Gud med oss. De skapades av Gud till hans avbild för en levande, daglig relation med honom. Men de valde att inte lita på Gud och hans ord, utan de litade på sin egna magkänslor och begär. Vi vill bestämma vad är rätt eller fel. Och då syndade de mot Gud. De lydde inte Guds
ord. De sa egentligen, vi vill inte ha Gud med oss. Och då blev de och alla som är deras efterkommande, inklusive oss, separerats från Gud med oss. Vi har valt samma sak. Vi har sagt samma sak. Vi vill bestämma vad är rätt eller fel. Vi vill inte ha Gud med oss. Vi kan fixa våra egna problem. Alltså, vi separeras från Emanuel. Och detta betyder istället för mål och mening, för jämlikhet. Istället för frid, kaos. Istället för välsignelse, dom. Istället för livet, döden. Och vi har en evighet av separation från Gud med oss, framför oss. Och vi kan inte göra något för att ändra det. Eftersom vi kan inte komma till Emanuel. Det är det som alla religioner försöker att göra. Om jag gör det här och det där, då kan jag komma till Gud. Men vi kan inte. Så om vi kan inte komma till Emanuel, då behöver Emanuel komma till oss. Emanuel behöver komma till oss som en man för att leva det liv som vi kunde inte leva i vår plats. Och i vår plats för att dö den död som vi förtjänade att dö. Han kom som en man, men också som Gud. Som Gud för att rädda oss från våra synd. Att ge oss frid och förlåtelse och livet. Vi alla behöver att Gud kommer till oss. Vi behöver det. Och det gjorde han. Precis som han lovade. Jesus, Gud som frälsar. Emanuel, Gud med oss. Men han är inte med alla. Det är bara för dem som litar på honom. Gud och hans ord som blev kött. Emanuel, Gud med oss. Och att lita på honom betyder också att omvända oss från tron på oss själva. Från att tänka att vi kan fixa allt själv. Det betyder att omvända oss från att gå vår egen väg. Att leva våra liv utan honom. Att omvända oss och att lita på Gud. Och för dem som litar på Gud. För dem som litar på honom gäller Emanuel. Gud med oss. Med oss. I de mörkaste dagarna. I de svåraste situationerna. Och med oss för all evighet. En dag, som det står i slutet av Bibeln, ska Guds boning stå bland människorna. De som litar på honom. Han ska bo hos dem. Och de ska vara hans folk. Och Gud själv ska vara hos dem. Och han ska torka alla tårar från deras ögon. Döden ska inte finnas mer. Och ingen sorg. Och ingen gråt. Och ingen plåga.
För det som förvar är borta. Vi behöver Emanuel. Vi skapades för Emanuel. Gud frälsar oss för Emanuel. Gud med oss. Och julens goda nyheter är att Emanuel har kommit. Och för dem som litar på honom gäller Emanuel. Gud med oss. Nu och för all evighet. Så frågan är, litar du på Gud? Litar du på Gud? Ja, vi kan absolut lita på honom. Och det borde vi göra. Amen. Låt oss be. Fader, vi tackar dig för varningen med Ahas. Vi tackar dig för uppmuntran med Josef. Och vi tackar dig för din trofasthet till allt som du har lovat. Vi tackar dig att Jesus har kommit. Han är frälsaren. Han är Emanuel. Gud med oss. Med alla som litar på honom. Som han omvänder sig från allt som vi har gjort. Från våra synder. Från när vi har tänkt att vi kan fixa allt själv. Vi tackar dig att han har gjort allt för oss. Så att vi kan vara frälst genom tron i honom. Och endast i honom. Vi ber att du ska hjälpa oss genom den heliga ande att gensvara i omvändelse och tron och ta emot Jesus. I hans namn. Amen.